And they're very high from it. Oh, okay. There must be a way around. I like your optimism. Great. Oh, did I? Shit. Shamblers. We got this. Oh, they made it clear Clara, didn't they? Fuck det här alltså. Ja. Jag ser ju ingenting här. Till där borta. Det är tre stycken som syns här nu. Ja. Det är typ här bort. Det låter som att man är väldigt nära mig just nu. Där. Hör ju kvinna göra ljud. Ah. Jag funderar på om jag kan göra en sån här grej. De här. Tanken är. Ska jag slänga dem? Nej, jag kan bara placera dem. Lite nu då. Nej, de är inte det. Funderar bara, det jobbiga är att mina bomber går ju på de här okej, jag fick. Nej, jag tror att jag den sparade mitt i skiten. Det verkar som att den. Ja, det är den, okej. Yeah.
därifrån, Dina. Watch it, watch it! Fuck. Kan du vara oh, fuck, jag vill bort här. Jag vill upp igen. Jag vill upp. Take me away. Ah, shit. Fuck. Där ska hon hamra på. Så. Där då. Rip shotgun. Okay. I'm ready to get out of here. Same. Alltså jag kunde säkert använt min molotov. Jag bara håller på alla de här. Jag kan göra mer sån här. Nej, det är det som var lite olyckligt. Det var någon... Känns på ett sånt ställe? Saker? Jobbigt med såna här chamblers är just att man inte kan man kan verkar inte kunna maila er om överhuvudtaget. Shit, jag har typ gått vilse nu. Yes. Här med klick. En exit, så ja, nu kommer vi runt här. Bara se till att jag inte missar. Är ihop. För. Överallt nu. Tog dina vägen. Nej. Innan vi öppnar den här dörren ska jag bara ta en liten breather. Vi tänder den här lampan. Oj. Oj. Tink, tink, tink. Jag har också väntat till att David gick iväg. Jag kommer tillbaka snart. Och jag vet inte om vi går igenom den här. Det är en X-dörr liksom. Det är lite att han ska missa det heller. Det här är ett bra tillfälle om folk behöver gå på toa eller något. Fri väg!
All right. Då rör vi oss framåt. Open the door. Tränen. Att jag börjar bli väldigt bra. Åh, ingenting här. One sec. There. Oh, okay. We see daylight. We see daylight. Tack. Det är intressant att det här spelet i många fall så finns det alltid att man kan kolla på ett parti och säga det här är precis som det här partiet i första spelet. Det är väldigt mycket likadan värld. Jag har ingenting emot det. Du vet, nere i tunnelbanan. Det finns inget bättre, en bättre setting för creepiness i ett zombiespel eller på det här infection-spelet än att vara nere i en mörk tunnelbana. Alltså det är så jävla obehagligt. Jag kan inte komma på något värre. Eller ett sewage system. Det är de som de har redan använt dem. Det är så här. Jag har ingenting emot att de gör ett igen. Fast lite annorlunda liksom. Nu har man sätter man runt i ventiler och grejer. I like it. What the hell happened here? I'm gonna say something strange, Ash. Thanks, Sherlock. Vi är på väg ut nu i alla fall. Det känns som att det här var typ vi lämnar Seattle nu. Känns det som. Men jag tror inte vi gör det för att vi är fortfarande på day one. Det känns som day one och inte såhär. Fortfarande day one. Om de skriver day one så borde det finnas en day two. Den kanske är tillräckligt annorlunda att den sticker ut som en egen. Du vet, en dag två är kanske annat väder. Suburbs, någonting som sticker. Eller det kanske är snarare Jesus. Downtown. I wonder how long they kept these running past outbreak day. Så kan det vara. I see some light up that way. Jag tycker jag har känt ganska länge att det borde vara day two snart. Men det har tagit en hel del tid och ja. Det kan ju tyda på att det är ganska långt kvar. Ja, jag hoppas det. Upp på den här. Jag tänker ja, här kan this looks like the way up. Hör. Ah. Ah, okej, där. Visst det. Den här lampan var jobbig. Kände jag. Way to be ännu jobbigare. det är rätt varmt. Så att jag behöver överlag bara dricka mer vätska. Här. Så gult. Så jag antar att det var dit vi skulle, men det kändes ologiskt med tanke på att dit vi ska. Är det nu jag belönas? Det är nu jag belönas lite. Aha! En loot. I'll take it. Nu har vi en halv av allt vi behöver för Mollo och health kit. En halv loot. Kolla. Jag provar för att komma ut här. Alltså, är du ute? Nej, jag ska bara prona här. This is creepy as shit. Like it. Typ, det är tillräckligt ljust för att kännas ljust, men tillräckligt mörkt för att kännas mörkt. If that makes any sense.
down the street. Hey, stolen cop car. I'm gonna get you up there. Yeah. What you got? Come on. Okay. Let's rally. Men förut, i första spelet säger man att man tycker att Ellie är sjuk. Rude. Åh nej, jag får inte plats med 4 mynt till i min halvfulla ryggsäck. Mynt. Tell me what to do game. 100% run. All loot. All loot run. Kanske min mask gick sönder, så nu måste jag förklara för henne att... Ellie, your mask! Ja, here. Fast hon trodde inte på henne. We can share mine. No, no, no! What? Don't take it off! Stop. Stop, Ellie! Stop! What? No! Ellie, no! Stop! I'm not infected! I'm immune! I'm not coughing, do you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Thanks. Yes. Let's fucking go! Go! Jag ska smyga fram. Get the hell! Run, Dina! Ellie! Åh, det fanns en collectible, right tror jag. Here, fuck! Oh god. Det här skulle hända, tror jag. Jag tror att det fanns en legit collectible där. This way! Hurry! Nej, det var fuck! Go right! Oh god. Floating shit. Oh god. Alltså nu kan jag väl springa snabbare än så här. Oh god. Oh. Nej. No way. Jag tror att det var någon som greppade henne fast det var grafikfullt så den syntes inte. Jag tror de greppade hennes ryggsäck. Dina. Yes. Vad sa vi? Annat väder. Förmodligen är day 2 utan henne, för hon verkar helt beat nu. Almost there. Det är något logiskt ställe att leta efter någonting här. Det är lite open world. Jag tar in här. Vi tar bara en liten detour. Sorry, Dina. Här nere kanske. Vänta, skulle. Boring. Vad sitter det? Man behöver säga att man stannar upp. Får inte gå. Man får inte gå. Jag är bara en lång ass cutscene nu alltså. Okay, we're good. Come on.
You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie, I just saw you breathe spores. I told you. I'm immune. Okay. You're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. The chemical burn. How old are you? Maria and Tommy and Joel are the only ones who know. New. Now you know. I can't get you infected if that's what you're worried about. How would you know that? I can't make you immune either. Say something. Really? Wanna beat them? I think I'm pregnant. Why? Just turn from Walking Dead to One Tree Hill. Don't worry, it's not yours. Honey. What are we supposed to do now? Nothing. I just need to rest for a second. I got my fucking kidding. How long have you known? It was late a few weeks ago. A few weeks? We could have still turned back. I didn't know. I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you? Make sure this place is secure. You just rest. Okay, så det här kommer säkert presentera sig senare, men beslutet att lägga in såna här problem i ett sånt här spel. Är det för att göra det verkligare? De är fortfarande människor, du och jag. Det du och jag kan inte bygga vidare, men you know. Ja, för inte. Jag tycker det känns lite malplacerat att så här ha det problemet typ så här, vem var otrogen mot vem i början. Det var ingen otrohet så, men och typ jag är gravid, alltså så här One Tree Hill grejer. Ja, lite att så här. Jag köper för att det är ett större problem i den här världen. Flera olika dimensioner av problem. Ja, jo. Kan man säga. Ja, alltså det köper jag. Men jag vet inte om det är... Det kanske är logiskt. Liksom. Kanske gynnar... Det stärker storyn kanske. Men det känns så... Jag har hittat ett melee-vapen så jag kan... saxa. Använda saxa. Baka hit och loot. American tragedy. People die in this play. Clinical theory presented them. Gå in här. Hej. Här. Pregnant, god damn it! God damn it! God damn it! God
Damn it, Nat. Nej. Oh, kan man slå sönder de här? Säg inte att du måste välja mellan någon. Mellan någon och Dina. På grund av att hon är gravid nu. Taktik. Mm. Tror jag inte. Skulle vara om det är en sån här typ. Slutet man måste välja mellan Tommy och Dina. Man, man kanske väljer Dina för att hon är värd två. Hoppas inte. Jag hoppas ju inte att de har ett slut där. Pregnant. How could you do something like that? Pregante. Shit. There's someone living here. September 4. Meet Perez, Green, and Adams made it to the listening posts two days ago. So far, so good. WLF haven't come looking here yet. The city lost to the WLF. The city's lost to the WLF. We escaped headquarters out of sheer luck and good time. Torres Ward and the others are probably dead. Camping here, grateful to be alive for now. September 6th. Can't sleep, burning up with fever, no medicine. Looked everywhere. Don't have any anything except the uniforms on. Huh. Anyone on the radio either? How many of us made it out? September 7. Still feverish, don't have any big cuts, so probably not an infection. The others are waiting until nightfall, then making a run to the hospital to get medicine and supplies for wherever we're going next. Good guys. September 10. Shouldn't be taking this. Okay. Så jag antar att vi hittar. It's not sold. Still, better be careful. Utan att minst en infekter här. El-tejp. En H-el-tejp. Är det också ett litet ljud? Jag tyckte det lät som en sån här. Typ. Nu är det dags att bli nervös. Om jag kan öppna den här dörren. Det är förmodligen därför vi ser hej, vi kan använda någonting för att göra någonting. Någonting, bara någonting, någonting. September 13th. I don't think they're coming back. Stryk. They're not coming back. Either got ambushed or they ditched me. Not my fault I got sick. At least the fever's gone, but now I'm fucking starving. I can probably raid the buildings nearby for food. And see if I can raise someone on the radio. 15. Constant rain means I at least won't die of thirst. Unfortunately, it keeps making the electricity conk out all the time. Makes it kind of hard to use the radio. Not like anyone's answering anyway. The WLF can't have hit all the federal listening away. Need to keep trying. September 16. Dreamt they were laughing as I slowly bled out from a gut shot. Woke up an hour ago, still shaking. Need a cigarette. Think there'd be a pack or stashed somewhere. Theater. Apparently not this one. September 19. Power went out again. Going to head to the roof and see. Undrar om det här är en person vi kanske. Död, men... Eller whatever.
something. Ah, det är radion, ja. Den använder säkert när jag har el. Jag känner att det här är definitivt framåt i storyn. Jag kommer nog gå tillbaka ner och se om jag missar något eller inte utifrån.